Hej allihopa, mitt namn är Andreas Gevard och jag är vd i Stable Therapeutics. Jag ska berätta för er lite om Stable och vad vi vill göra och vår resa framåt. Vi är på väg mot börsen som ni säkert känner till och vi har första handelsdag 9 mars. Så då hoppas vi att många av er är intresserade att gå in och kanske köpa lite aktier och följa med på vår resa framåt. En unik behandling mot kronisk ländryggsmärta. Varför behövs det? Ja, men det är faktiskt så idag att det saknas effektiva behandlingsmetoder. Patienter lider och lider och lider och blir inte bättre. Vi brukar prata om att det är en evig loop för den här typen av patienter. Man går till sjukgymnasten, man får smärtstillande preparat, men endast någonstans runt 30% blir bättre. En liten fragment möjliggörs steloperation, ungefär 1%. Det betyder att 70% av alla patienter saknar idag adekvat behandling. En studie i Nederländerna tittade på hur länge de här patienterna har haft ont i ryggen och många har haft ont i ryggen upp till 10 år. En typisk patient för oss är mellan 20 och 50 år gammal. Så det är verkligen en arbetande population. Detta skapar enorma samhällsekonomiska kostnader utöver det personliga lidandet. Vi vill göra är ju att bryta den här loopen med en enkel, effektiv behandling som fokuserar direkt på den underliggande orsaken av smärtan. Sen någonting som jag vill att ni ska ta med er från dagens prestation är att vi behandlar den underliggande orsaken till smärtan. Vi är inte bara ett nytt smärtläkemedel som behandlar symptomet. Såklart, jättemånga lider. Man brukar prata om en årlig incidens globalt på mellan 5 och 10% i patienter som insjuknar i diskrelaterad ryggsmärta. Av dem blir ungefär 20% kroniska. Det betyder att i våra huvudmarknader som är EU, USA, Japan och Kina så insjuknar varje år ungefär 30 miljoner patienter. Vi har genomfört en klinisk fas 1-studie där vi tittade på ett ganska stort magnetkameraunderlag för att selektera patienter. Och utifrån den faktan så ser vi att den första patientgrupp för oss är ungefär 30% av de här patienterna. Så 9 miljoner patienter årligen skulle kunna behandlas med vår behandling. Såklart tar man inte alla de här på en gång, men det är potentialen för behandlingen. Och det visar mycket på det här enorma problemet som finns. Diskrelaterad ryggsmärta beror på två primära orsaker. Man har ett läckage av inflammatoriska substanser som kemiskt irriterar nerver i ryggen. Så man har ont lokalt i ryggen. Man har oftast inte en bensmärta som till exempel vid ett diskbråck, utan det är en strålande smärta i ryggen som oftast sker vid rörelse. Man har också en instabilitet i segmentet, vilket är rationalen för varför till exempel en steloperation faktiskt kan fungera. Det som vi gör då, att vi injicerar vår substans direkt in i den smärtgivande disken. Och genom att göra det så får vi en bindvävsomvandling. Och denna omvandlingen då gör att vi stabiliserar segmentet och vi eliminerar möjligheten till läckage. Och genom de här två komponenterna så tror vi att vi kan göra patienterna långsiktigt smärtminskade. På ett enkelt, effektivt sätt direkt ta bort orsaken till smärtan. Vi baserar vårt läkemedel på en känd substans. Vi jobbar med mjölksyra som vårt aktiva ämne, vilket gör att vi har en mycket lägre risk för biverkningar. Både nu i vår kommande fas 2-studie, men framförallt i senare större fas 3-studier. Man ska komma ihåg att många läkemedel i sena kliniska studier läggs inte ner på grund av brist av effekt, utan på grund av biverkningar som man inte kunde förutse. Att jobba med mjölksyra som både är känt och kroppseget minskar den risken drastiskt. Det är också såklart stora fördelar i produktion att man kan köpa ett befintligt ämne som har bra egenskaper för att kunna administreras men också att kunna produceras. Det som också är väldigt spännande som egentligen är forskaren Kjell Olmarkers idé om varför de här patienterna faktiskt skulle kunna bli minskade av sin smärta på grund av en bindvävsomvandling handlar mycket om det att det naturliga förloppet, att när man är ung har man en frisk disk, man har en kärna, man har en tät vägg. Sen så i mitten av livet så har man de här problemen med diskläckage, instabilitet, smärta. Men ganska ofta så minskar det över tid. Att vissa läkare som vi är ute och träffar säger till sina patienter att antingen steloperar vi dig idag eller så blir du bättre av dig själv om 10 till 20 år.
Och det kanske är lite längre att vänta. Och det är ju det som vi vill kunna göra, att flytta disken från att vara smärtgivande till icke-smärtgivande på ett enkelt, effektivt sätt. Och på det sättet kunna hjälpa de här patienterna långsiktigt. Vår behandling består av mjölksyra som injicerar direkt i disken. En viktig komponent är det också att vi har lagt till en kontrastgivare. Man gör den här typen av injektion med röntgenassistans så att man har en C-båge där man positionerar nålen precis in i disken i två nivåer och säkerställer då att man får en korrekt administration. Det här är befintliga metoder som redan används i klinisk praxis idag, så det är inget nytt som vi behöver implementera, utan vi kan utnyttja befintliga metoder och på det sättet enkelt kunna introducera det här läkemedlet, både i den kliniska utvecklingen men också sen på marknaden. Prata såklart om mjölksyra. Hur skyddar man det? Hur kan vi faktiskt säkerställa att vi har ett IP som gör att vi kan driva det här framåt och göra affärer med samarbetspartners framöver? Vi har två stycken patentfamiljer som skickades in 2014 och 2015, vilket betyder att vi har gott om tid kvar på vårt IP-skydd. Och patentet skyddar användningen av mjölksyra för behandling av ryggsmärta. Och då säger jag ryggsmärta. Vårt huvudfokus nu är ländryggen och ländryggsmärta, men vår IP täcker även möjligheter att kunna gå längre upp i ryggen och då framförallt nacke, där man ser liknande utmaningar med diskdegeneration. Vi har i dagsläget ungefär 50 stycken godkända nationella patent, vilket betyder att vi har redan godkända patent i våra nyckelmarknader som vi pratade om tidigare. Man kan också säga det här att när man pratar användarpatent så gäller det ju att man hittar något helt unikt. Och det har vi verkligen gjort. De myndigheterna som vi har pratat med gällande vår IP har aldrig haft några frågetecken gällande uppfinningshöjd eller nyhetsvärde. Så att vi känner att vår IP-situation är väldigt stark. Ska man prata lite om konkurrenter så började jag ju med att säga att det finns idag inga effektiva behandlingar. Och det kvarstår jag vid. Man har sjukgymnastik och smärtstillande preparat som är den breda behandlingen. Och sen har man ett stort medicinskt gap fram till en liten fraktion som genomgår steloperation. Så snarare våra konkurrenter framöver ligger i andra forskande bolag. Och där är det framförallt stamceller som är våra huvudkonkurrenter. Och ett australiensiskt bolag som heter Mesoblast. Men det som är den stora skillnaden mellan oss och stamceller skulle jag säga är enkelheten i vår behandling. Vi jobbar med en liten molekyl, en stabil molekyl, någonting som man kan injicera i disken och som gör en omvandling som är robust. Att omvandla någonting till bindväv är en permanent förändring som ger en permanent effekt på smärtan förhoppningsvis för patienten över tid. Injicerar man stamceller i en disk som är döende så är det väldigt svårt för de cellerna att överleva. Och det har de faktiskt inte lyckats visa i sina studier att de kan se bra tillväxt av sina celler. Sen såklart, jobbar man med en liten molekyl, en befintlig molekyl, så har vi alltid möjligheten att erbjuda ett attraktivare pris för kliniker och patienter. Det som också är viktigt att få med sig här är att tittar man på vad marknaden vill ha, vad marknaden efterfrågar, så är det nya minimalt invasiva behandlingar. Behandlingar som inte är stora ingrepp. Och där kan man också prata lite kort om till exempel våra huvudmarknader då, Japan och USA. Där ser man ett väldigt stort intresse av att gå ifrån de här stora invasiva ingreppen. Hur ska vi tjäna pengar? Vi är ett litet virtuellt läkemedelsbolag som har tagit in kapital nu för att genomföra en klinisk fas 2-studie. Det vi vill göra är att visa att vi har en statistiskt signifikant smärtminskning hos patienter och därefter inleda samarbeten med läkemedelsbolag för den vidare utvecklingen. Vi ser egentligen att specialistläkemedelsbolag är de bolagen som är mest intressanta för oss, medel till stora läkemedelsbolag. Som jobbar inom två olika områden, där vi hittills har fått mest intresse. Det är bolag som antingen jobbar inom smärta,
typiska smärtläkemedelsbolag som känner att de vill bredda portföljen, de vill gå ur smärtstillande preparat för det är inte så populärt att jobba med opioider till exempel nu för tiden. Eller så har man de läkemedelsbolagen som känner till ortopedi, som injicerar till exempel hyaluronsyra i knä och känner att de vill fylla på sin pipeline inom ortopedi. De vet hur man administrerar, de har kanalerna ut till ortopederna. Vår intäktsmodell kommer då vara milstolpsbetalningar relaterat till utvecklingssteg och sen en royalty på försäljning. Och tittar man på Mesoblast då, som var vår huvudkonkurrent, gjorde de en deal med ett europeiskt bolag för den europeiska och latinamerikanska marknaden. Och där låg en royalty på minst tvåsiffrigt. Så att det finns möjlighet till stora intäkter på detta framöver. Ska vi se. Så ja. Nej. Ibland går det svårt. Ja, jag pratade lite precis i början om att vi har genomfört en klinisk fas 1-studie. Och vi gjorde den i Stockholm, på Stockholms Spine Center, i 15 stycken patienter. Och målet med denna studien var då att visa att behandlingen var säker och tolerabel och att man inte hade några oväntade bieffekter. Och det var precis vad vi lyckades visa. Vi ser att behandlingen är säker och tolerabel. Vi har så inga konstiga bieffekter utöver hela studien. Men det som är absolut viktigast att plocka med så här är det som är nästa rad, biologisk effekt etablerad. Vi hade ju fördelen av att jobba med patienter i vår fas 1-studie med att vår behandling är icke-reversibel. Att göra det friska frivilliga skulle inte vara etiskt försvarbart. Så då tog vi chansen och följde de här patienterna med hjälp av magnetkamera före behandling och efter behandling 3 och 6 månader och även 12 månader. Det betyder att vi kunde plocka med oss MR-data på förändring av disken. Och vi kunde se att precis det som vi vill uppnå när vi injicerar vår substans så vill vi se en bindvävsomvandling. Och det fick vi med oss. Jag ska visa lite data på det alldeles strax. Så baserat på vår fas 1-studie så har vi alla förutsättningar för att nu starta igång nästa studie. Bara för lite kort introducera er till hur ser en MR-förändring ut, så börjar vi i en grismodell. Vi tittade på detta uppe på EBM där vi kollade på före behandling på placebo och sen efter 4 veckor för att se hur en förändring ser ut. Och då ser vi då att en placeboinjicerad disk får inte den här tydliga bindvävsomvandlingen medan en behandlad disk får en tydlig minskning i kärnan. Och det som också är viktigt att se här är att du får en omvandling som går längs med kanten så att du tätar egentligen disken och tar bort den här möjligheten till läckage. Vi tittade vidare på detta i den kliniska studien och där körde vi 3 doser och placebo. Och där valde vi att låta en panel oberoende titta på bilder och säga, ser de en förändring eller ser de inte en förändring? Och det som var väldigt, väldigt kul att se här då är ju att i högsta dosen och mellersta dosen så ser vi en otroligt tydlig omvandling på behandlade diskar. Medan i placebo och i lägsta dosen så gör vi inte det. Och det är precis de 2 doserna då, mellan och hög, som vi kommer plocka med oss till nästa kliniska studie. Så det verkar som att det här faktiskt fungerar från ett biologiskt perspektiv. Vi uppnår den omvandlingen som vi vill se. Och det är därför som vi nu håller på att förbereda för att göra nästa studie, en klinisk fas 2-studie med målet då att visa smärtminskning. För det är ju nästa stora frågetecken för oss att räta ut. Vi har under hösten jobbat mycket med förberedelser för vår studie. Vi skickade in första ansökan till ryska myndigheter precis i början på året och jobbar nu för fullt med att få in ansökningar till 2 ytterligare myndigheter i Nederländerna och Spanien för att kunna starta studien under Q2. Studien kommer omfatta ungefär 100 patienter och det är 2 doser plus placebo som kommer att testas. Vi ser att vi kommer att kunna presentera resultatet från studien baserat på 6 månader efter sista patienten är behandlad i början av 2022. Och det är just där då vi ser att vi kan inleda samarbeten med läkemedelsbolag. Därefter så kommer en fas 3-studie
innan marknadsgodkännande. Och där tycker jag också det är viktigt att påpeka att 500 patienter kanske låter mycket, men tittar man ur ett läkemedelsutvecklingsperspektiv så är 500 patienter relativt lite i den här typen av studier. Det är ofta tusentals patienter. Det betyder att vi kan hålla en ganska slimmad studie och hålla nere kostnaderna i de slutliga stegen. Men prata lite mer om vår kliniska fas 2-studie. Det är ju det som vi tar in kapital nu i emissionen för att genomföra. Och det här kapitalet som vi tar in, som är 35 miljoner i erbjudandet som är säkrat och övertecknat till 436%, tillsammans med en teckningsoption som triggas i slutet av året, kommer ta bolaget då hela vägen till att vi har visat smärtminst i den här punkten i början på 2022. Studien. Syfte är som jag sa, smärtminskning. Vi är verkligen redo. Vi har börjat kvalitetssäkra kliniker. Så nästan alla kliniker som ska vara med i studien är redan säkrade. Och vi har kontrollerat att de har alla de kapaciteterna som behövs för att kunna delta. Vi har valt vårt kliniska samarbetspartner, alltså vårt CRO för studien. Vi har tillverkning på plats. Och vi är då som sagt redo att kunna starta det här väldigt, väldigt snart. Så att det är en resa som börjar här och nu. Det är verkligen startgroparna. Så inom några månader så hoppas vi att kunna presentera att vi har fått godkänt av de första myndigheterna och sen ytterligare längre fram då kunna behandla de första patienterna. Ska inte prata jättemycket om fas 3-studien, men det man ska säga att målet med en fas 3-studie är ju att visa effekten i två stycken konfirmerande större studier, men också att fortsätta bygga den här säkerhetsdatabasen som jag var inne på lite tidigare. Och där vill jag ytterligare en gång till påpeka då att risken för biverkningar i vårt bolag är väldigt, väldigt låga i den här typen av studier. En estimerad kostnad på en fas 3 i vårt fall blir någonstans 40 miljoner euro. Ska jag prata lite om vilka vi är, så är vi ett litet virtuellt bolag som jobbar med experter runt om i världen där den finns, den kunskapen som vi behöver. Utöver mig själv så har vi Anders Lehmann i teamet som jobbat länge på AstraZeneca och varit med och tagit molekyler från tidig utveckling genom preklinik, men också varit med och knoppat av bolag från AstraZeneca och har den här förmågan att vara den vetenskapliga experten, interagera med alla key opinion leaders i världen. Och det är även han som kommer att resa nu och presentera vår forskning på den största ryggkonferensen som heter ISSLS, International Society for the Study of the Lumbar Spine, i Melbourne. Så det ska bli riktigt roligt att få deras feedback på vårt koncept där. Vi har Mattias Münich som har varit med och tagit ett läkemedel från tidig utveckling genom fas 1, genom fas 2. Bolaget som heter Promore Pharma har nu gått in i fas 3. Så han har verkligen koll på den här resan, hur man ska driva ett bolag på ett effektivt sätt. Vi har Thomas Paulsson som är CFO och han har lång erfarenhet och stenkoll på typ noterade bolag. Styrelsen är en mix av läkemedelskompetens, finansiellt och affärsutveckling. Och jag tycker det är väldigt viktigt att lyfta fram där. Både att vi har Kjell Olmarker, grundaren och forskaren med i styrelsen med den vetenskapliga tyngden. Men också att vi har tydligt affärsutvecklingsfokus i styrelsen. För att det är det som vi ska göra nu de kommande 2 åren. Från där vi är idag om till om 2 år gäller det att paketera detta så att vi är en attraktiv investering för kommande samarbetspartners. Vi jobbar med rådgivare, både läkare men även Jeff Dorchbacher till exempel som är statistiker och körde en stor fas 2-studie inom vårt område som tyvärr misslyckades. Men då sitter han på en guldgruva av data från tidigare studier hur man ska kunna beräkna patientantal till exempel. Så när vi pratar om 100 patienter så är det baserat på faktiska spridningsdata från tidigare studier. Så summerat ett väldigt bra litet team som har kapaciteten för att ta detta framåt tillsammans med våra samarbetspartners. Så ska vi sammanfatta detta lite kort så är det otroligt många som lider av den här typen av smärta. Vi har väldigt, väldigt lovande resultat från vår första fas 1-studie. Det är sjukdomsmodifieringen som jag pratade om i början som jag tycker att det är viktigt att ni får med om. Att det här är inte ett nytt smärtläkemedel. Det är en behandling som faktiskt långsiktigt kan minska patientens smärta. Bra IP.
En singelinjektion man injicerade vid ett tillfälle. Vi har första dag för handel, 9 mars. Och vi fick ett väldigt stort intresse och hoppas på ett fortsatt stort intresse för aktien framöver. Tack så mycket för mig. Vi slår oss ner. Trevligt. Det låter nästan så förenkelt för att vara sant att 30 miljoner människor per år drabbas och man kan bota deras ryggsmärta genom att introducera mellan diskarna introducera mjölksyra. Är det så enkelt? Alltså, vi ser det ju som att det är så enkelt just eftersom vi har de här två komponenterna som ger smärtan, instabiliteten och läckaget. Mm. Och genom att kunna påverka dem direkt så tror vi faktiskt att vi ska kunna på ett ganska enkelt och snyggt sätt kunna hjälpa väldigt, väldigt många patienter. Sen får man ju vara ödmjuk mot att det är det vi ska ta reda på nu i vår kommande fas 2-studie. Hur mycket smärtminskning får de här patienterna. Men teoretiskt sett så ser det väldigt, väldigt bra ut. Så här långt ser det alltså mycket bra ut? Det skulle jag säga. Har du anledning att misstänka att du har inte riktigt sett hela sanningen hittills utan det kör fast lite grann i fas 2 eller fas 3? Ja, jag tror inte det. Sen är jag ju jävig i frågan. Ja. Men jag känner ändå att vi har, i och med att vi gjorde vår fas 1-studie i patienter så vet vi att biologin verkar fungera. Vi uppnår den förändringen som vi vill se. Och genom att vi gör det, och vi har gjort det så tydligt i hög- och mellandos, så ser jag väldigt hoppfull framåt på att vi kommer att se det även i vår kommande studie. Sen är ju smärtminskningen kvar att ta reda på såklart. Vad beror den här smärtan på? Finns det flera orsaker? Och det är olika typer av Europa till exempel. Olika män och kvinnor, barn med flera. Eller är det en enhetlig smärta? Om man pratar ryggsmärta stort så är det ju såklart en väldigt, väldigt bredd av olika smärtor. Pratar man diskrelaterad ryggsmärta eller diskogen ryggsmärta, då har man isolerat att det är ryggdisken som är smärtgivande. Och i vårt fall så kan man då se att man intar ett diskbock till exempel. För då har man buktning på disken som man väldigt, väldigt tydligt kan se. Och så har man oftast en strålande bensmärta. Och då har man kvar den här diskrelaterade degenerativa disksjukdomen. Så att diagnosen finns där. Och då när man väl har den diagnosen så är det här läckaget och instabiliteten som är det smärtgivande. Och i alla de fallen så är tänkta metod en fungerande metod? Ja och nej. Det som vår behandling bygger på är ju att vi administrerar substansen, vi triggar celler att producera bindväv. Det betyder att för att vår behandling ska kunna fungera så måste det finnas celler kvar i disken. Så vi kan inte ha en disk som är för långt gången. Och det är mycket det, de här 30% som jag pratade om i början som vi kan behandla. De andra 70% handlar primärt om att disken är för långt gången i sin sjukdomsprogression. Den är för låg och den har ingen skillnad mellan kärnan och väggen. Och då kan vi inte påverka den disken. Så det är egentligen det som är huvudanledningen till att många patienter inte kan behandlas då. 30 miljoner är ju väldigt många människor. Är detta en sjukdom som på något sätt har att göra med vällevnaden eller ändrad arbetssätt i yrkeslivet till exempel? Där finns såklart livsstilsfaktorer i det här. Ja. Grunden är snarare dock genetisk, att du har en åldring i blodtillförseln i disken. Men också såklart en påverkan av övervikt och minskad rörelse är givetvis bidragande faktorer till det här. Ska vi se om det finns några frågor från publiken? Ja, varsågod. Jag tycker det här verkar så generellt och så viktigt för så stora universiteter eller Europa och världen. Har ni sökt stöd från EU? Jag tänker på Horizon 2021 eller liknande. Ja, upprepa frågan så går in i mikrofonerna. Har ni sökt någon typ av stöd från till exempel EU? Vi håller på att titta på det och håller på att utvärdera vilka olika calls som då skulle kunna vara relevanta för oss. Men jag håller med dig, det finns mycket möjligheter. Man ska även titta bredare skulle jag säga än bara EU. Fler frågor? Där var en. Och det här tidigt skedet så kan man ju behandla kanske 70-80% i delar.
Ja, men precis. Vad du vill se eller få ett svar på det, hur mycket kostar behandlingen idag och vad innebär den här metoden? Ja. Ja, men precis. Om vi börjar i kostnader så brukar man säga att den här typen av patienter förbrukar ungefär sjukvård för en 4000 euro årligen. Och ska man då titta på diagnostiken så är idag för de här patienterna så är det snarare att man träffar sin läkare och man diskuterar och kommer fram till att ja, du har ont i ryggen, låt oss remittera dig till sjukgymnasten. Och sen fastnar man lite där. Det som blir väldigt viktigt för diagnostiken för att kunna identifiera en patient som är behandlingsbar med vår behandling, men även då till exempel en kirurgpatient, handlar om magnetkamera. Att du måste gå in och titta på disken för att se just den här förändringen som vi var inne och pratade på lite precis. Att hur degenererad är disken? Är det inget diskbrock till exempel eller något annat som kan påverka? Så MR blir väldigt viktigt för diagnostiken och diagnostiken för att hitta de här patienterna finns där då. Fler frågor? Har du din metod någon som helst anknytning till artros? Nej. Där finns inget samband på något sätt? Nej. Nej, det skulle jag inte säga. De pengar du får in nu, det är en betydande summa i nyemissionen. Mm. Vad kommer ni framförallt använda den till? Det är genomförande av den kliniska fas 2-studien. Det är ju drygt 100 patienter som ska inkluderas i 3 stycken länder. Så det är det som är huvudkostnadspunkten. Och sen är det ju en ganska lång tid som det här tar. Så att det också håller bolaget rullandes i 2 år. Du talar om 2026 här som ett tänkt framtida datum. Ja, för lansering av läkemedlet, precis. Sen får man ju se, det är alltid spekulativt hur lång tid de senare studierna tar. Men det är en indikation. Fas 1 brukar kosta något, fas 2 lite mer och fas 3 väldigt mycket. Och ni tänker hålla i det hela vägen själva? Nej, målet är ju att efter fas 2 att leta efter samarbeten för att kunna driva det tillsammans hela vägen. Sen ser vi att i och med, som jag pratade lite om, att för att vara en fas 3-studie så är det en relativt begränsad studie som vi behöver genomföra. Pratar om en kostnad på 40 miljoner euro, en halv miljard SEK ungefär. Och det kan ju vara möjligt att även delfinansiera själva. Men det är någonting vi kommer få utveckla längs med vägens gång. Hur kom du på den här metoden? Jag kom inte på den själv såklart, utan det var ju Kjell Olmarker som är forskare uppe på Göteborgs universitet, jobbat länge inom ryggsmärta. Och mycket handlade om den här grunden som vi pratade om i början med att patienterna är friska i början av livet, har ont i mitten och oftast en minskad smärta senare i livet. Och då var mycket grund att all forskning jobbar med stamceller, vi gör disken ung och frisk. Det har hållit på i 10 år, 15 år, man har inte lyckats. Men vad händer om man skulle putta disken på andra hållet? Då skulle man ju faktiskt kunna göra patienten smärtfri. Så det var liksom grundidén från Kjell då. Och då började vi 2014, fick lite pengar från Vinnova, började leta efter substans, hittade då mjölksyra som den mest potenta i våra prekliniska studier. Och sen dess har vi fortsatt utvecklingen. Så det har gått så snabbt i alla fall? Ja, men vi har lyckats ta det från idé till genom fas 1 på väldigt snabb tid. Och det handlar mycket om dels att vi är ett litet agilt team med rätt kompetenser, men också att vi har mjölksyra som har gjort att det prekliniska säkerhetspaketet har varit behövt vara mindre omfattande helt enkelt. Det var intressant att få lyssna, intressant att bli invigd i det här. Och det märks att intresset är mycket stort med den enorma överteckningen du fick på emissionen. Ja, otroligt roligt, otroligt roligt. Stort varmt tack för att du kom. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.